Skidåkning har varit en stor del av mitt liv från min uppväxt som skidåkare själv. Så det är något jag älskar. Men i den värld vi lever i idag så kan man tydligt se hur den globala uppvärmningen påverkar framförallt glaciärer nere i Europa. Att det är saker som händer i vår omvärld är ju helt klart, och där tycker jag det är viktigt att vi alla måste ta vårt ansvar för framtida generationer. Fjärrvärme är ju en väldigt bra energikälla för oss när vi jobbar med våra tält. Och här har vi tittat nu och gjort inventeringar och så här, vart är lämpliga platser för att kunna koppla in oss på fjärrvärmenätet. Då. Så det känns jättekul och bra för oss att veta att vi kan leverera tält som kommer vara uppvärmda med fjärrvärme istället för dieselgeneratorer. Då. Vårt mål med Alpina VM här i år är att det ska vara ett fossilfritt VM 2019.